Hej och välkommen till Expressen TV och det ska bli nöje. Med mig i studion har jag Elinor Svensson och vi ska prata Idol och Paradise Hotel. Ja, det är så mycket som har hänt den här nöjesveckan. Man skulle kunna prata om tusen miljarders triljarders grejer. Men det är två stora grejer i alla fall. Ska vi börja med Idol då? För att det kommer ju vara duetter den här fredagsfinalen. Ja, men precis. Vilket tema. Och som vanligt har jag med mig Mojisarna. Och faktiskt så kan jag inte utlova alla, tror jag. Däremot så, när vi ska prata Idol, så måste jag tyvärr ta fram den här Mojisen. För att duetttemat är någonting som inte alla idoler tycker är speciellt kul. De sjunger ju 2-2 då. Och då är det väl vissa som kanske inte riktigt kommer så himla bra överens. Och det tog ju vi reda på under torsdagen. Eller hur? Just det. Det var vår nyhetsreporter Ellen Pan som träffade idolerna som då hade kritik mot det här temat. Ska vi ta och kika? Den här veckan så är det ju duetter. Mm. Det är ju första gången på flera år som de har det i Idol. Hur känns det? Jag tycker det är en rolig utmaning. Samtidigt som att det är lite så här, men det är ändå en solo så här, som tävling. Typ. Man ska ju bli soloartist. Just nu har det ju gått några dagar och så har det låtit sjunka in. Men om jag säger min första reaktion, då blev jag jätterädd. Men för det är inte min grej. Det känns ju bara fel för mig. Men samtidigt så försöker jag alltid vända saker och ting till en utmaning. Och det här blir en utmaning. Alltså jag hade ju aldrig hört låten innan och vi blev tillvalda låt och vi fick inte välja någonting själv. Jaha, vi fick inte välja låten den här gången? Nej, det blev tilldelade partner då och låten blev ju tilldelade. Så att, vi fick inte ens arrangera om den så som vi ville göra den. Ja, du hade liksom någon tanke om hur du ville göra den? Ja, när jag hörde låten så kände jag att det hade varit kul att göra den akustisk avskalad. Men det fick vi inte det heller om. Så att vi är väldigt... Det är väldigt inrutat denna veckan. Det känns, alltså när Per sa till mig så här, like the first minute han sa bara du och Jocke, jag blev helt så här borta, jag var så här, vänta, va? Jag och Jocke, för vi är så här två olika personer, det är som att sätta in Håkan Hellström och Rihanna. It's like, I don't know. Hur det funkar med röstningen och de bitarna, det har man ju inte någon aning om alls. Hur det kommer gå. Och det är väl det som gruppen har diskuterat rätt mycket. Bara, hur funkar det nu? Ingen har någon riktigt koll. Mm. Så att det är en helt... Ja, så de har inte fått någon information om det heller. Okej. Mm. Men det måste ju bli att de röstar... Alltså får välja en att rösta på medan ni sjunger tillsammans. Ja, precis. Och det tycker jag är lite konstigt. Det är en svenska folk som ska rösta fram en. Mm. En person, inte två. Ja, lite kritiska och oroliga kanske inför vad som väntar. Precis, spännande. Vad tror du om det här temat? Det är ju ett tema som har funnits i Idol tidigare. Vad tror du om det? Ja, men jag tror att det här kommer de klara galant. De är alltid lite nervösa och det är klart de ska vara det. Herregud, det är en tävling. Men jag kan nästan lova, som varje vecka så blir de lika chockade när någon åker ut. Jag förstår inte varför. Jag frågade dem förra veckan också, men jag vet inte. Gina Dravi sa att de har liksom blivit en familj och så förklarar de det också. Mm. Vi får väl ta det. Men om man ska titta lite på uppställningen då. Ja, jag tänkte precis fråga. Vad kan man förvänta sig? Vilka är det som kommer köra duetter och vad är det för låtar? Ja, nu kommer jag tjuvkika här så att inte jag säger någonting fel här. Men det ryktas ju om Hanna och Noah, kärlekspar. Inte sant, men de ska köra en duett. De kommer sjunga Justin Timberlake. Chris Clefford och Kevin kommer köra U2. Jemima och Joakim kör Sara Larsson. Och Erika och Gabriel kör Chris Brown. Och jag tycker det luktar lite kärlek bland vissa av de här i alla fall. Det känns som det kommer bli fina duetter och att de spelar lite på just det här kärlekstemat som var för två veckor sedan. Ja. Ja, det blir intressant att se. Och en duett vi kommer se är ju mellan Jemima och Joakim. Och de är ju lite oroliga eftersom de har så pass olika musikstilar. Vi ska ta och kolla på det här inslaget. Du Hanna med Jocke, hur känns det? Det känns, alltså när Per sa till mig så här, like the first minute han sa bara du och Jocke. Jag blev helt så här borta, jag var så här, vänta, va? Jag och Jocke. För vi är så här två olika personer, det är som att sätta in Håkan Hellström och Rihanna. It's like, I don't know. Just för att Jocke och jag, vi är så här två olika individer och vi har två olika så här musiksmak, så det är så här, I don't know.
Så ja, hon har väl inte varit visat det med så stor glädje under denna veckan, det kan jag inte påstå. Det är så alltså, så det fortsätter där efter kamerorna slocknade. Ja. På riktigt. Men är det för att ni är så olika eller? Jag vet faktiskt inte, jag är öppen till det mesta och tycker det är kul att samarbeta och så. Men ni har inte hängt så mycket heller i gänget, eller? Nej, vi känner inte varandra så bra faktiskt. Det är väl kanske därför hon reagerar så. Nej, ingen aning. Mm. Har ni liksom kommit varandra närmare eller har ni blivit ovänner under den här tiden? Nej, men vi har inte... Första gången vi övade tillsammans var idag. Mm-hmm. Mm. Så nu har ni liksom två dagar på er? Ja, men exakt. Vi har övat lite separat. Jaha. Alltså, var det meningen att ni skulle göra så eller var det för att ni kände att ni ville det själva? Nej, det har väl blivit så. Jag har försökt... Men hon har varit sjuk och jag har varit lite krasslig liksom och så här. Mm. Så att, ja, det har väl inte blivit det. Men jag har blivit lite stressad för jag kan ju inte kunna träna ordentligt för att vår röst är, alltså vi är både förkylda och det är ju ett problem. Alltså det påverkar ju, för vi har ju känt så här lite stressad för att alla är liksom har liksom haft en tid där de har kunnat sjunga och liksom tränat på stämmor och allt det där och jag har ju inte kunnat gjort det. Alltså gör det för att våra röster inte har kunnat låter bra. Mm. Så ja, det var lite svårt. Jag tycker det har funkat jättebra mellan mig och Mima de gångerna vi har sjungit liksom. Mm. Men ja, när vi har inte träffat så mycket i och med att hon har varit sjuk och hon har inte kommit på sånglektionerna och så här när vi skulle träffas och sånt. Så att, det har varit svårt att öva tillsammans. Så nu fick vi faktiskt vårt första övningstillfälle idag. Ja, det här blir spännande att se. Vem tror du kan hänga löst och vem sitter säkert? Ja, men efter den här intervjun så undrar man ju hur den där duetten ska gå. Jag hoppas ju att det går bra, men vi får se vad de har att bjuda på ikväll i TV4s program Idol. Men vi kommer såklart vara på plats och bevaka. Vi finns där från typ alldeles strax. Vi ska springa ut härifrån, åka till Spånga där Idol spelas in. Och där kommer vi livechatta från klockan 8 till 22.40. Sen kör vi såklart live här i Expressen TV hela tiden typ om Idol och framförallt efter. Och då kommer vi prata med den här personen och alla andra som kommer vara, de kommer vara väldigt chockade över att någon har åkt och ledsna över att någon har åkt, tror jag. Mm. Och vad vill du, vilken av de här vill du använda nu när vi ska börja prata om nästa grej? Ja, men innan vi pratar om nästa grej så skulle jag bara vilja nämna en liten kort sak. Och då får jag väl ta fram det här hjärtat då. För att det handlar om en artist som kommer gästa Idol ikväll. Det är... Trumvirvel. Darin som kommer och besöker Idol-studion. Han har själv varit med i Idol. Vann inte, så många kanske tror han kom tvåa, men... Man brukar säga att det går ganska bra för dem också. Mm. Och han kommer ikväll och har dessutom gett tips till idolerna. Han har sagt, håll i er, det är supertips. Ha kul, ha fötterna på jorden, var dig själv och njuta av gemenskapen. Det låter ju som dundertips. Ja, verkligen. Det kan man ju ta med sig när som helst, inte bara under Idol. Mm. Men nu när du ändå pratar om att gå över på nästa tema. Mm. Det har ju varit högtidstema på det här stället. Och där har man bland annat sjungit julsånger. Så man ska göra en snygg övergång nu så måste man ju sjunga på en julsång. Eller hur, Tannas? Ja, eller hur? Varsågod. Tänd ett ljus. Jag vet ju att du kan sjunga. Gud, jag kommer inte förstöra den här idolkvällen med att sjunga i alla fall. Men jag pratar ju såklart om Paradise Hotel. Det har varit en sjuk vecka. Vi går in i semifinalsveckan nästa vecka. Det börjar närma sig slutet. Tre personer åkte den här veckan som var. Det var Bella, det var Jeppe, storspelaren Jeppe åkte. Och Johanna som också gästade vårt uppsnack. Vi kommer kolla alldeles strax på vad hon berättade. En ganska tråkig nyhet. Men först tänker jag att vi ska kika lite på Haidars specialkunskaper. På Halloween så först och främst hedrar man de som har dött, om man har någon nära eller kära. Och sen så är det många som klär ut sig och kanske kör bus eller godis och ja, man kan fira det lite på olika sätt. Det heter fetisdagen på grund av att någonting i historien, någon som gjorde någonting. Jag tror att det handlar om att äta vad man vill och hur mycket man vill. Sen så är det lite att semla
semlan är väl liksom bara en grej man äter just då. Hur det gick till när Jesus återuppföddes, det vet jag inte riktigt. Men det spelar väl ingen roll, för att han lever ju. Det som är positivt med att Jesus återuppföddes, det är ju att han får leva. Jag vet inte varför exakt. Jo, just det. Det är någonting med midsommar, firar man för att man ska fira det. Alltså jag vet faktiskt inte varför man firar midsommar. Jag visste det för några sekunder sedan, alltså, eller en minut sedan. Ja, man kan ju inte annat än älska Haidar. Och älska Johanna gjorde vi såklart också under uppsnacket, även om hon kom med otroligt tråkiga nyheter. Jag mår bra, trots omständigheterna, eller vad man ska säga. Vad är det som har hänt? Det är ju en godartad hjärntumör, om man säger så. Misstänks det i alla fall. Det är ju inte 100% klargjort liksom. Men det misstänks att jag har en godartad hjärntumör i hypofysen i hjärnan. Och vad innebär det? Hypofysen är som en liten köttel i hjärnan som styr och reglerar hormon i kroppen. Och ibland kan det börja växa en godartad tumör där, och då blir det lite fel i hormonbalanser i kroppen. Och det gör väl att man blir lite trött, deprimerad och får liksom andra problem. Men när upptäcktes det här? Alltså, jag har ju vetat om det här i några veckor, 2-3 veckor kanske. Men innan så har det varit utredningar i flera år liksom. För du har haft någon typ av humörsvängning och sånt, och så har du undrat vad det är, eller? Ja, och sen så hade jag lite problem med mitt högra bröst. Då trodde jag att jag hade bröstcancer, så att jag liksom sökte för det. Men när de upptäckte att jag inte hade någonting i bröstet, så ändrade de sökningsområde och förflyttade sig till hjärnan. Och då så har de liksom konstaterat att jag kanske har en godartad hjärntumör. Och det är liksom inget farligt eller så, utan man får äta medicin mot det bara, eller operera ut den. Ja, det var ett allvarligt avslut på vår nyhetstimme. Ja. Nöjes. Man kan spela upp den här kvarten fyra gånger, så blir det en timme. Man hittar något nytt varje gång. Men massa kärlek till Johanna, och som tur är så verkar hon ju ändå må hyfsat bra. Ja. Och du har ju redan sagt det, men det kommer ju bli mycket Idol framöver. Ja. Håll koll på expressen.se och här i Expressen TV, men också framförallt på Snapchat. Expressen-Noja heter det. Så är vi strax tillbaka.